Han kom som ett yrväder en aprilafton och hade ett höganäskrus i en svångrem om halsen. Klara och Lotten var inne med skötekan att hämta honom på Dalarö brygga, men det dröjde evigheter innan de kom i båt. Så kan det låta när man har kopplat in sin iPod i bilstereon via rätt sladd. Och så sitter sladden i hörlursuttaget där. Det kräver ju förstås att man har rätt bilstereo då, men här är det för installerat. Man kan också bläddra sig vidare här och gå till kanske något dokumentärprogram. Och prova det med ytterst små millimeterstora bitar. Men ingenting hände. Samtidigt hade man ju då gripit Wennerström på förmiddagen. Och så ledde Bror Lindén här förhören med honom. Han höll de första dagarnas förhör. Till en början ville han ju inte erkänna någonting. Så småningom erkände han att han försett ryssarna med uppgifter om amerikanerna. Det kom ju då 70 years and 1962 there was really a group of countries here that was industrialized countries and they had small families and long lives and these were the developing countries, they had large families. Så man kan till och med titta på Hans Rosling här på en liten skärm.